kära landsmöte. I det sista så är det många som har kommit bort till mig och viskat mig i öret att de ska göra något de aldrig har gjort för. De tör nästan inte att säga det högt en gång, för de ska stämma på Erna. De fortäller att tanken på 12 år med Jens, det blir för mycket. Ikke säga det till någon. Nu är det nog töjs. I år så blir det högre. De fortäller... det är många som fortäller detta, och det är också från akademien. Och akademien och studenterna, de huskar det vileskäret som blev infört för snart 7 år sedan. De har väntat i spänning på att vileskäret ska gå över, utan att ha gjort det. Erna brukte sin tale på att snacka om att Norge ska vara på sitt bästa, och det är det med högre regering. Och det är det med en politik som faktiskt jobbar för att du ska ha Norge på sitt bästa. Och vad betyder det? Jo, det betyder att du faktiskt må ha högre ambitioner för högre utbildning och forskning. Och det är väl strängt talt inte så mycket, ska väl inte så mycket mer till att ha högre ambitioner än den regering vi har haft nu. Högre studenter syns programmet som föreligger är väldigt bra. Vi har fått genomslag för många av de sakerna vi reste på landsmötet i fjol, och vi är ganska förnöjda. Men vi står fast på att Norge inte tränger fler universiteter. Det vi tränger är bättre universiteter. Vi tränger också bättre högskolor, men vi tror inte att kvaliteten på en institution ändrar sig bara för att den byter namn. Och tvärtom, som Vestagda reiste tidigare i dag i den generella debatten, så har inte namnebytte haft kanske de största konsekvenserna för ekonomin till någon av de gamla högskolorna som faktiskt byttet namn. För de universiteten sliter allerede som det är med mangel på resurser. Och all för många studenter pressas in på billiga studier på humaniora, medan de platserna vi tränger inför realfag och teknologi har för få platser. Så det vi utifrån det vi ser att samhället faktiskt har ett behov för. Utbildningspolitik ska inte vara distriktspolitik. Vårt mantra ska inte vara att ändra vad vi kallar institutionerna. Nej, vårt mantra för de nästa 4 åren må vara att starta en satsning som lyfter de bästa universiteten våra till ett ända högre nivå, så att vi faktiskt kommer i en konkurrens internationellt så vi kan vara stolta. Høyre ska ha tillit till studenterna. Jag vill också be till slut om att de stöttar vårt förslag om att studenter ska få bestämma mer av sin egen ekonomi. Staten må ha tro på studenterna. Høyre ska ha tillit till studenterna klar att disponera över sitt eget studielån. Större flexibilitet till studenter. Enkelt att få till rent praktisk och viktigst av allt att vi säger i Høyre att vi har tro på att studenter klarar att styra över sin egen ekonomi. Så kära landsmöte, la studenterna bestämma mer över egen vardag och icke la utbildningspolitiken bli till distriktspolitik. Det är det ingen som är tjänt med. Tack. Replik, Olemic Thomasen.